när vi nu släpper pucken och vi gör det i Östersund Arena. Mycket varmt välkomna. Östersund Mora är igång. Ja, svår väg att gå, men man tar sig ändå framåt. Det är bra det ut av Runesson nu. Sen kan det vända åt det andra hållet. Skottläge här och det är 1-0 Mora direkt. Nej, det tar inte många sekunder. 90 totalt. 3-2 läge. Och han står väldigt långt ut här, Dakell, och hinner inte med den här sidledspassningen. Det där poängrekordet i antal matcher i rad. 21 stycken totalt. Och det är klart att det är mäkta imponerande. Här kommer läget och kanske att få en ny puck på mål. Och vilket träff! Ja, det bara smäller när Alexander Moldén gör sitt andra mål för säsongen. Det är ingen som kommer ut här i god tid utan man stannar på halvdistans. Nytt läge då för Mora. Kolla det skottet! Man är exemplarisk i avsluten den här kvällen. Och Oskar Bjerselius gör sitt första mål. Ja, exemplarisk avslut så här långt. När de väl har fått sina möjligheter, Mora. Snett bakåt. Heinerö vill ha tillbaka en misslyckad passning. Då kommer omställningen. Friläge från halva plan. Och nu då? Nu sitter det till slut. Han har sina chanser i matchen. Och nu gör Trey Bradley sitt andra mål för Östersund. Spel i offensiv zon uppe på blå. Och Bradley snor med sig pucken och åker hela vägen själv och lyfter in den bakom Pirojnen. Ja, men de chanserna man har skapat så borde man i alla fall fått ett mål med sig här i den första perioden. Ytterligare en tre poängare i detta nu. Och man vinner trots att man inte var speciellt bra under den här matchen. Men man är effektiva och vinner med 3-1 på bortaplan mot Östersund.